därför satt jag mig här, för här kommer jag få fett med skugga härifrån. Fuskpinne! Ja! Nu jäklar, det är fuskpinne-rapport. Nu jävlar. Nu jäklar. Alla är jätteredo här. Stor pinne. Det är väl någonting att vara stolt över. Vi kan sitta kvar i Stalander och flyga färdigt. Ja, nu har jag kört tre varv, nu drar jag. Åh, oh, vilken närbild. Jag var inte redo för det. Alltså, den där är ju för stor. Ja. Jag får nästan med lukten om du går så här nära. Vad sa du? Det är sånt du vill ha. Det blir bra. Det är sånt du vill ha. Jag kan ju inte bana, men nu... Ja, men följ linjen. Över nu. Över. Jag tar vi ut svängen. Inga människor i... Det är många hål det kommer vara in. Ett varv? Ja. Ett varv är på 29. 29, ja. Men Glenn, nu börjar vi närma oss finalerna. Vad är du mest missnöjd med här idag? Ja, att jag kraschar. Du kan inte vara missnöjd med kraschar, det är de som är häftigast. Det är därför vi håller på med den här spotten, för det är mycket coola kraschar. Det är ju för sig sant. Ja. Missnöjd med att min sån här inte funkar som den ska. Det är svårt att flyga när man har en antenn som ser ut sådär. Ja, ja. Det går över innan riften. Ja. Tills bara flesh wound. Hur är det, katten? Vad är du mest missnöjd med idag? Jag kraschar. Varför säger alla det? Det är det som är det bästa. Det är det vi är här för. Det kraschar ju det roliga. Grott håller på att klanta sig när jag ska ligga efter honom. Du måste ju ha någon att hänga på ju. Då måste vi ta med honom. Ja. Vad håller han hus? Vänta, han har sprungit och gömt sig någonstans igen. Skäms han? Grott. Han sitter där nere och gömmer sig. Aha. Tjena. Tjena. Vad filmar du? Har du nej, det var jag har fått en lead. Katten säger att Oskar gömmer sig här nere för han skäms över att han är lite så konstigt i starten. Det är så. Vad är du mest missnöjd med här idag? Ja, att jag inte har slått långkatt med 10 sekunder som jag sa att jag skulle göra. Men jag har en chans till. Ja, men då gäller det. Ja, och det andra är väl att jag tjuvstartar. Det ska du inte skämmas över, det är väl... Ja, det var så jävla dumt och inte medvetet. Jag hade armat quad och stod med radion. Sen skulle jag justera någonting, jag kommer inte ihåg om det headsetet eller tröjan eller någonting. Och så sätter jag tillbaka händerna på radion. Och så kommer jag åt gasen typ 1 millimeter upp. Och roll 1 millimeter åt höger. Ja, då lyfter de så ner backen så. Sen, men du kom upp då ju? Nej, gjorde jag inte. Gjorde inte det? Nej. Och jag vill inte omsats heller, för jag skämde så mycket. Så jag bara lät på den ligga där. Bara, nej. Va? Kör inte du i sista nu? Nej. Nej, okej. Ja, jag skämde så mycket. Ja, ja. Shit happens. Han har erkänt nu, katten. Han skäms. Han skäms? Ja, Oskar. Var... Det är rätt åt han. Det är något fel när man har 3 varv på en. Vad kan det vara? Grillade skallarobar. Det är perfekt. Konspirationsteorier. Ja. Det är konspirationer här. Jag vet. De fuskar med tiderna. Jag blir uppflyttad i tid. Prova att rolla bara. Då händer ingenting eller? Det går inte bara. Fan, det är bara jag. Det är ingen C-grej. Ja. Nej, nu är uppe igen. Hör nu för fan, Jimmy. Nu måste vi gälla. Jag är uppe, så det är bara att köra på liksom. Hej, vad gör han? What's he doing? Han är igenom. Vad gör han? Han behöver inte åka igenom. Han är igenom. Nej! Tjuvfilmar! Det är ju hype här. Det är sportsmängänget. Det är ju spännande. Det är han om det. Kan han? Hej! Det är en andra plats, va?
Är du i final? Ja, jag är i final igen. Vad är detta? Jag vet inte. Alltså. Vad är det som händer egentligen? Det är några sig. Ja, du var ju aldrig i final förra året. Hur går det här till? Lizard. Lizard. Det är så. Nej, lite kort. Ja, jag tror den höga. Tror du... Kul om någon så här totaldurpar. Åh, vad söta ni är. Ja. Här är de vuxna människorna, de får ha sig. Piloter redo? Nej. Alltså det är någon som tittade över eller någonting. Jag har inte mycket störningar. Seke på R8. Ska se om jag tar ut den här skiten då. Det lär vara lika, den där är ju rätt liten. Nu har vi fångat den skyldige gateförstöraren på film. Så här går det. Jag sa liksom. Jag var där för jag försökte så konstigt. Ja, suga. Crap. Ja, crap. Ja, crap. Five. Omstart! Gentlemen, arm your quads. Start within 5. Våra klasser med Open då. På en tredje plats.
Glenn Mails alias Svenglish. En andra plats, Oskar Nilsson alias Grott FPV. Och vinnare, David Per Långkatt Modig, alias Långkatt. Grattis grabbar. Jag hoppas att, jag vet inte om det är fler som vill ta några bilder här, så det var. Nej, det räcker inte. Har du vunnit någon? Ja, jag har vunnit helt otroligt. Jag fattar inte det.